Ja, det är skit i kameran. Jag konstaterar just att jag är väldigt smutsig. Hej på er! God dagens! God dagens! Ja, hej! Hej Johan! Ja, hej! Säg hej till publiken. Robert! Hej Johan! Hör du, vi har ett stycke Mercedes där bakom oss. Ja! Ja. Vad händer med den nu då? Ja, den håller på att tömmas. Tömmas? Ja. Vad gör du nu? Plockar du lite grejer och... Mm-hmm. Så här är det. Om en dryg vecka är det va? Ja. Mm. Så ska Pontus köra ner Mercedesen till Polen. Där ska vi få lack och en ny inredning. Så då kommer bilen lämna oss för ett par månader. Vi är ju osäkra på om det är 1, 2, 3, 4 eller ett halvår. Eller... Ingen aning. Men nästa gång vi ser den här hos oss så ska den vara lackad och klar. Chockrosa. Eller så blir det Mercedes vit. Ja, vi får se. Ja, det blir en vit Mercedes färg. Exakt vilken vet vi inte. Inte exakt den här, men lite mer åt det vitare hållet tror vi. Men Pontus tar väl sista minuten med slut. Mm. Men en Mercedes kulör blir det. Men du säger att du har plockat bort, du har tömt den, vad sa du? Ja, sen har vi fixat lite extra grejer. Och vi fixar jättemycket extra grejer. Så nu är lite sista ruschen här. Vi har jobbat klart så långt som vi ville med elen, bara för att kunna fortsätta sen när vi är tillbaka. Ja. Men att göra längre finns ingen tidsvinst i nu. Utan det som ska rensas, det rensat. Sen är det live-kopplingar. Mm. Och då är det lika bra att göra det fullt ut. Men vi tar väl en titt, Johan? Ja. Häng med. Jaha, akterspegel hade det väl hetat om det var en båt. Men nu är inte det här en båt. Nej. Nej. Vad är det då? Ja. En jävligt frän mersa är det. Ja. Nu har vi, eller vi så fan, nu har du tömt den. Mm-hmm. Det finns nästan ingenting kvar. Nej. Den här coola country level fjädringen, den är som bortblåst. Men när man ser det är små hål ute borta. Mm-hmm. Du har gjort lite mindre kompletteringssvetsningar, bara lite hål, fixa, trixa. Ja. Men i det stora hela så är det egentligen bara isärplockat där bak, va? Ja, det stämmer. Sen när bilen kommer tillbaka nästa gång, då ska vi faktiskt bulta fast en batterilåda här nere i höger bakhjul. Men det är inget som vi behöver krångla med just nu. Tänkte vi sen. Hade du gjort någonting inne i bilen? Du hade tagit bort lite grejer va? Ja. Ska vi gå in och titta? Du tar högersidan och tar vänstersidan. Jag gillar de här spännbanden. Det är faktiskt de som håller bilen. Det är lite coolt. Ja! Det är nu du ska spela Fyr Elise på spännband. Ja, du har lite att jobba på när det gäller din musikalitet, kompis. Vi hade någon fest där borta förut, va? Ja, satt här upp. Och den var till en stor aluminiumkonsol som i sin tur bara höll den här avståndsradan, va? Ja. Och eftersom vi inte ska ha den så bort. Mm. Mm. Stämmer. Sen har det tillkommit ett fäste där, mitt i bild. Ja. Och det var till en av de här, ja vad ska vi kalla dem, positionsgivare. Ja, men de känner väl av färdriktningen helt enkelt. Mm. Och där hade vi ett nytt litet fäste. Ja, den hade vi nog med på förra filmen och sen var det ett fäste på andra sidan. Ja. Och sen här bakbältena, de ska sitta kvar när bilen ska till Polen. Mm. Varför det? Ja, det är för att de som ska göra inredningen vet vart... Det kan vara bra om de känner till att ska sitta bältena. Ja. Och om jag förstår det rätt så kommer de polska killarna kommer få göra dörrsidor bakom stycken vi... Ja, vad heter det? Det heter inte dörrsida, det är ingen dörr. Ja. Det måste finnas ett namn för det. Ja. Ja, vi säger så här, dörrsida, klädselsida. Ja, eller odörsida. Hatthylla ska de få göra. Mm. Klädsel till. Och där blir det lite special med högtalare och grejer. Men det tror jag Pontus har koll på. Så kommer de få klä taket, för det här ser inte riktigt... Nej. Nej. Och så får vi inte glömma att skicka med en taklucka, för den ska ju lackas. Ja. Och kläs. Sen tror jag de ska få göra avstolparna ner. Och sen ska ledet till instrumentpanelen fixas. Man ska ha kvar allt trä, så det blir väl egentligen bara den
Det var ju någon läder på ovansidan och så var det en läderlimpa som låg här nere. Det blir väl det som ska fixas. Mm. Sen är det lite osäkert hur du ska göra med golvet, för det ska byggas en mittkonsol. Men den vill inte vi bygga förrän vi har mattan klar. Så sannolikt kommer man få göra två besök ner till Polen. Mm. Ett första där vi gör dörrsidor, innertak och klädslar i sidorna. Mm. Och ett annat besök där vi gör mattan. För här vill vi kunna bygga klart det slutgiltiga elsystemet innan golvmattan läggs. Ja. För elsystemet kommer gå längs med tröskeln över dit och bak och sen tvärs igenom bilen här. Mm. Och vi vill inte ha det ligga ovanför mattan och samtidigt, ja, det där blir, det är lite moment 22 över det. Ja. Nej, jag tror det löser sig. Ja, det men det är lite fix och trix. Sen är det inte så mycket mer att berätta här, va? Nej. Ja, Pontus har gjort klart där i dörrarna. Jag zoomar lite där. Där kommer sitta två stycken högtalare. Och sen har jag faktiskt kvar att lösa här uppe ska sitta två högtalare där i mitten. Man hade någon trägrej han skulle fälla in där och fixa. Ja. Mm. Men här inne är vi ganska färdiga, va? Ja. Ja. Har det hänt något i motorrummet då? Ja, där är det också tomt. Lyssna på Mersa klicka. Det var... Det var ju snarare Frans Jäger, kassaskåpet. Men var det att släpa Frans svetsar? Ja, det... Två, tre. Nu har du chansen att inte göra bort dig. Vilken är din favoritsvets? Ja, den här har faktiskt blivit min favorit nu. När det här är... Använt den. Einad. Ja, men den är ju grym. Ja. Du har ju länge hållit på att bråka med den här och tyckte att ja, men den funkar jättebra. Men det är skillnad. Ja. Men den stora skillnaden är ju det här. Det här handtaget kontra det där handtaget och slangpaketet. Alltså, den ser ju, det är liksom... ja, den där väger absolut ingenting, men den här är grisstor. Men vi ska faktiskt se om det går att få tag i ett lättare och mindre slangpaket än med. För det är grymt att kunna ha två slangpaket. Ja. Vi bråkar ofta med samma grej. Och då har vi ett alldeles tomt motorrum. Mm-hmm. Men vänta. Var är motorn då? Var är den? Den där borta. Där borta. Vi går och tittar på den. Ja. Det är lite kul att se en motor. Ja. Här är han. Ja, motor och växellåda och framvagnsbalk. Motor, växellåda och framvagnsbalk. Och vad har vi kvar att göra på den här? Agasystemet är ju färdigt fram till dit. Ja. Och det här får han köra med. Sen bygger vi något nytt där från dit när bilen tillbaks. Och där har vi förberett med... Upphängningar och det. Upphängningar för bakljuden, bra klart. Jajamän. Pontus egendesignade motorfästen som sitter där. Mm. Mm. Och det vi har att pyssla med medan bilen är i Polen, det är väl egentligen det här med tråget, va? Ja. Och det är inte 2 minuters jobb. Mm. Nej. Nej, det är nog 2,5-3 kanske. Så lite spännband här ser jag. Runt ja. Där. Var den lite baktung eller? Ja, det var lite. Lite. Ja, vi tog trucken framifrån nu. Ja. Bara för att fortsätta som man gjort förut och ta trucken från sidan när man kan prova att ta den framifrån. Ja. Det är roligare. Men det blir nog bra. Mm. Men den här... Ja, i stora drag färdig, men... nu är det lite kvar att fixa trix allt. Ja. Ja. Nej, men tråget, det är en stor grej. Mm. Och där blir det ju nytt sugrör till pumpen och mycket trix och fix. Ja. Nu ska vi tvätta av där så det ser lite anständigt ut. Jag tycker. Mm. Mercedes Benz. Jag tror Benz, om det var Mercedes som var dottern. Ja, jag tror det var dottern som hette Mercedes. Så gick de ihop med Benz. Ja, det finns någon story om det där. Det finns säkert någon duktig tittare som kan historien, så berätta gärna. Ja. Det här var en spännande jordfläta. Ja, den ska sitta här uppe sen. Ja, där. Ja, det blir bra. Där, ja. Eller var det... Nej, jag tror det var där. Ja, där kanske då. Nej, det stämde inte hålet. Nej. Jag ska se. Där. Ja. Eller var det... Nej, dit räcker inte. Mm. Nej, men då är det nog där så. Där ska ni... Nej, där ska den bulta fast. Ja, men det här ser ju fantastiskt yxigt ut för att vara Mersa. Ja. Vi kanske ersätter det med något trevligare lite. Ja. Nej, men där ska vi tvätta så målas upp lite lösdelar och sen duger det gott. Mm. Då går vi tillbaks till motorrummet. Ja. För här hade det tillkommit några konstiga grejer, såg jag. Ja, lite öron och plattor och... Vad är det här? Är det här som har tillkommit? Ja. Ett öra. Ska det se ut som en supig eller? Ja. Två? Då får du till fyra bara här. Okej.
Sen får det till 5, 6. Jaha. 7, 8. Ja, ja, ja. 9, 10. 11, 12. Ja. Det är 12 var de. Ja. Men jag har ju lite förhandsinfo så jag vet ju vad det här är. Mm. Ska du ta och hämta någonstans och bara hålla upp och förklara? Ja. Och det här har väl egentligen att göra med att vi har tagit bort lite grann av vitalt bärande delar. Där ska sitta ett stag. Mm. Blir blåtan mellan öronen över där. Japp. Ja. Annars, på 70-talet hade man kört Uniballs. Jaha. Men nu är det ju... Ja, de ligger här så. De ligger där. Sen har vi till stag här. Den här har gjort små snavlar på. Ja. Den ska sitta här emellan. Där sitter den. Just det. Så det här blir då kamberstaget va? Jajamän. Då förlänger man en decimeter här, då har man helt plötsligt 5 grader kammer. Ja, så de andra var ju kasterstag. Det var kasterstag. Nej, men vi gör en triangulering här. Så vi förbinder fjädertornet rakt över till andra sidan. Och då ligger den typ 10-15 mm ovanför luftburkarna. Ja. Och sen har vi ett stag som går därifrån och bak. Mm. Och det ser ju jättelätt ut nu, men det var det inte. För det var en... Här sitter en stor bromsklocka, eller bromsservo, mm, med en behållare ovanpå och så sitter ett luftfilter. Ja. Och vi hade väl ett utrymme på ja, 45-50 mm i bredd, ja, där ish. Det liksom ish gick. Och den där punkten där borta, den ville vi ha där det fanns lite bärighet i plåten. Mm. Så dels har vi gjort en liten förstärkningsplatta så att ta fast. Och sen sitter den faktiskt där i dubbelplåt, så förhoppningsvis ska det väl hålla också. Ja. Annars är vi ish klara i motorrummet. Ja. Fantastiskt. Mm-hmm. Helt otroligt. Du har fixat motorrumsbelysning. Jajamän. Ja, grymt. Ingen risk att den slår i luftburken. Nej, den är ju vikbar så. Ja, nej, men då så. Ja, men då är det inga problem. Du vet inte vad. Den är vikbar. Och hur ska vi lämna iväg den här då? Dörrar ska sitta på plats med handtag och så vidare som kan öppna och stänga låsa. Mm. Huven, den kommer sitta på plats. Mm. Huvlås kommer sitta på plats. Säkerhetshake kommer sitta på plats. Jag menar alltså, den ska ju åka släpkärra. Det känns som att det är lika bra att grejerna sitter där det ska. Ja. Den här löstagbara frontplåten här, den var vi klara med va? Mm. Mm. Nej, de får plocka sig själva helt enkelt. Ja. Vad har vi kvar innan Pontus ska hämta? Jag vet. Jag kom på. Titta här. Ja. Här har vi ett hemligt paket. Mm. Vad är det här då? Det där är ett slutsten. Slutsteg. Ja. Inte slutsteg. Bara. Slutsteg. Jag tycker det ser ut som en trasa. Ja, okej. Okay, ja. Trasan blev en MDF-skiva under MDF-skivan. Ja, nej, där kolla. Har vi. Kolla. Vad står det där då? Karl. Karl. Fokal. Jaha. The spirit of sound. Det här är ett slutsteg, Johan. Ja. Var ska det sitta? I bilen, tror jag. Var? Vet du det? I fram. Vid, vad heter det? Kardontunneln va? Ta fram den så kollar vi. Jag springer runt, jag tar förarsidan. Jag tar bort skumgummit då. Skumgummit? Jag gillar att köra så jag tar förarsidan. Nej men den här kan ju vara schysst att göra fästena klar till. Så slipper jag det när den är lackad. Här va? Där någonstans ska den bo, det är alldeles korrekt. Mm. Ja men den måttmässigt var den jättebra. Ja. Kan vi inte bara dra spännbandet på ovansidan så sitter den där? Ja, det har du rätt i. Mm. Ja, det ska vara där. Det är trångt att komma fram med fötterna. Mm. Lite cool. Och så tar vi den. Ja. Ah. Dum, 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 dum. Ja, men det blir bra. Nej, vi ska göra lite fästpunkter för den där. Mm. Vad har vi kvar sen innan lagt? Vi ska plocka fram alla grejer som ska lackas. Ja. Det är en hel del grejer. Ja, det är en del. Vad vi saknar? Baklucka kan vara bra. Ja, sen var det takluckan vi pratade om tidigare. Takluckan, det ligger uppe på loftet va? Ja. Vad har vi mer kvar? Nej, det är väl det som är... Ja, sen ska väl dörrsidorna med också. Ja, dörrsidor och stommorna till de där som inte visste vad de hette. Vad kallar vi dem för? Odörrsidor. Odörrsidor? Odör? Nej. Ja, det stod ju du för när du varit med Bruno på simskolan. Då har du varit och dör. Nej, men ja, dörrsidor, stolarna, soffan, stommarna till soffan i bak. Ja. Och det är ju lite grejer. Mm-hmm. Så jag tror, nu får man inte säga senare, men det blir ett romskt lass till Polen. Och det är inte många romer just från Polen, jag tror det. Men nu är vi politiskt korrekta så då säger vi romer här va. Mm. Nej men det blir lite grejer.
jag sa åt Pontus att han bör nog fundera på hur han ska lasta och vad han ska lasta och vad han inte ska glömma. För det är det inte nästgård som åker till Polen. Nej, det är en bit. Och han har hittat två firmor som ligger typ med 10 mils avstånd. Den ena firman ska göra lacken och den andra ska göra inredningen. Så de kommer få jobba lite samspelt där. Men det här blir ju superspännande den dagen vi får tillbaka den. Ja. Jag ska be Pontus filma lite när han lämnar den. För att se om han orkar och hinner och kan det. I annat fall så har jag lovat att jag hänger med när vi hämtar den. Så får vi se. Men jag såg lite järngrejer på golvet och hjul. Ska vi börja kolla på hjulen? Ja. Är det hans nya fälgar eller? Ja. För jag var så förvånad. Han snackade om att han skulle ha originalfälgar. Ja, men det här är nästan original. Här är fram. Ah, där är framhjulen. Så vi kan svänga. Sen ska det vara ett stag emellan då. Ja, grymt. Men den här pekar framåt och den bakåt. Det här klarar inte min hjärna av. Alltså stod de olika. Så. Och så ska den vridas så. Mm. Här har vi ett par framhjul alltså. Mm. Där har vi ett par icke-svängbara bakhjul. Men de är inte lite små. Det blir lite så här donkey-stup på den här. Ja. Nej, inte donkey. Då är det stora. Vad heter det när man kör små hjul? Det kanske inte ens har ett namn. Lowriders brukar du köra med sådana. Lowriders med luftfjädring. Ja, har jag eller hydrauliskt. Ja. Nej, men det här ska vi göra en ställning. För den här bilen, den saknar nu bakaxel. Bakvagn. Tomt, helt och hållet. Framvagn. Tomt, helt och hållet. Och den här är ju skitknepig rent ut sagt att lasta i det här läget. Ja. Ja. Så vi hade köpt lite stålprofiler. Nu ska vi gå ner bland oordningen här. Dum. Här ligger lite grejer. Ja. Var vi lite slöa och köpte färdigkapat? Ja. Ja, men det är lättare att lasta. Ja. Alltså, lasta 6 meters piper är inte så jättelätt. Nej. Så det här ska vi bygga en ställning. Så vi ska använda de bulthålen som fram- och bakvagn bultas i. Då ska vi bulta, jag tror det är de där två. Ska borra lite hål i och bulta upp. Och sen ska vi ha 4 stycken ben som pekar neråt. Så de är korta. Mm. Och sen blir det som en fyrkantig ram med hjul. Och förhoppningsvis kommer det hålla bilen hela vägen ner. Mm. Tappar den så är det inte vårt problem. Går det bra så... Jösses. Jaha, men är det väl lika bra att du sätter fart och gör det sista? För det är dagarna går fort nu. Mm. Mm. Hej Selma, går det bra? Varf. Vifta på svansen, husse snäll. Ja, jag ser svansen vifta. Vet du vad ska vi nu? Ska vi kolla typ bland det sista vad vi har gjort på mässan innan vi ska till Polen. Häng med mig. Häng med nu Selma. Det här blir spännande, eller hur? Ja. Nu ser det lite konstigt ut, men vi köper det. Vifta på svansen, Johan. Hör du? Ja. Ska vi... Ja, men vi börjar in i hytten. Eller bak var ingenting gjort, va? Nej. Jag hade lagt in en glipa där, men det var inte mycket att filma. Nej. Har du gjort lite fästen till slutsteget? Mm. Ska vi kolla? Kan vi göra. Let's glue. Let's glue. Glue, som man säger. Glue är limma på engelska, så nu ska vi limma. Ja. Hör du? Ja, där, om man tittar strax bakom, du kan peka lite där. Ett stycke där, ett stycke där, ett stycke där, ett stycke där. Och vad var det som skulle bo där? Ett slutsteg. Slutsteg? Ja. Mm. Det är helt slut. Mm. Nej, men det är Pontus, audiofilen. Han vill ha musik i bilen. Ja. Och har man inte råd med en skeva LS, då får man åka en Mersa och då måste man ha radio. Ja. Eller musik. Så är det. Annars är det ganska klart här inne, va? Ja. Ni hade det lilla nya horisontella, nej, vertikala fästet för lilla givaren. Och sen hade lagt igen en liten springa här i bak. Men det var inte mycket. Nej. I akterspegeln har inte hänt någonting, va? Nej, förutom baslådefästet då. Just det. Men det pratar vi om. Syns den? Ja, den syns lite grann när vi filmar. Här bor den stående profilen där med 3 hål. Nej, 2 hål. 2 hål. Det var en svart prick. Ja. Och den svarta pricken är inte i mitten. Nej. Åh, du måste sudda den. Nej, men där ligger baslådan emot och skruvas. Så den blir ju stabil som fan, rent sagt.
Men i fram hade vi ju lite camber och kasterstag. Jajamän. Är du verkligen säker på att det går att justera camber och kaster med dig? Om man tar i. Om man tar i. Stor rörtång va? Rörtång. Ja, just rörtång är schysst. Ja. Då blir det liksom inga märken nej, i stången. Nej, nej. Man får en trasa emellan. Men titta, här sitter de ju. Ja. Attan så sportigt. Ja. Och så satte vi lite plattor upp mot torpedväggen så för att fördela ut kraften. Det är faktiskt dubbelplåt på merparten av ytan här, så det är bra. Mm. Och så går den hit. Och där har vi ett litet fäste in i fjärrdimensionen. Mm. Och där har vi fäste för andra. Och den går rätt över. Tjuff dit bort. Och sen samma sak. Så det här är ju en triangulering även om de inte sitter ihop med varandra. Mm. Men det här blir nog starkt nog tror jag. Nu har ju Pontus ambitioner att slå världsrekord i hopp på Gotland Ring. Men jag tror han får göra det med sin märsa, alltså andra märsa istället. Ja. Men nu kommer det väl hålla och busåka lite grann, tror jag allt. Mm. Men det här börjar ju likna något. Ja. Men den här ska då Pontus nästa vecka lasta för att köra ner till Polen. Ja. Och det är någonting här som ser lite konstigt ut. Ja, vi har byggt om lite. Har du blivit gasserstuk nu med stel framaxel? Eller ja, det här? Jajamän. Det blir en gasser av det hela. Ja. Ja, ja. Nej, jag känner att jag vet vad det är. Men vi kan väl ta en titt härifrån kanske. Ja. Nu, vänta. Så. Ja. Så. Vad har du byggt in för hjulvinklar på den här och hur är din tanke kring detta då? Camber 0. Camber 0. Kaster och lite negativa. Ja, det där ser lite konstigt ut faktiskt. Toven är justerbar än så länge. Ja, den är justerbar. Ja. Smidigt. Och sen blir det bara vajer in till ratten på något sätt. Ja, stag emellan bara. Nej, det är alltså en fixtur för att kunna transportera. Ja. Men det blir lite coolt stuk med små hjul och mörs. Ja. Ja. Och fram gjorde vi inte värre än att vi satte den upp i de hålen som framaxbalken sitter i där uppe. Så där upp sitter den skruvad så det är en stabil punkt. Mm. Och sen är hjulen ut. Sen måste du bara lista ut hur vi ska få bort den från lyften. Ja, det... För hjulen når inte riktigt ner när den står på pallbock. Nej. Och här bak är samma tänk då. Ja. Mycket bra, mycket bra. Ja just det, när vi hade skruvat dit de här skruvarna, fast på framhjulen. Då var det lite interferens med styrningen. Ja. För när den här styrde, då krockade bulten där. Sen fick vi fimpelera. Zing, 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 zing. Fimpelera var det? Ja, det är latin va? Ja, ja. Fimplicus. Fimplicus. Bulticus. Nej, så ja. Nu, det blir inga navkapslar på de här hjulen. De här får vara som de är helt enkelt. Ja. Ja. Men de här hjulen klarar 250 kilo styck va? Ja. Så det ska hålla för det här ändamålet tycker jag. Och sen gjorde vi bredden då lika som släpkärran. Ja. Så det helt enkelt spårar. För det var faktiskt det var tur i frågan. För vi var lite sugna på att sätta hjulen mer ihop. Ja. Bara för att det skulle bli mindre som stack ut i hjulhusen när de ska lacka och lägga rostskydd och allt de ska göra. Ja. Men det var ju en ränna i mitten på släpet på 80 cm. Va? Så då sa vi, då flyttar vi ut om det hjulen ska sitta. Ja. Jaha, och hur får vi ner den här från lyften sen tänker jag? Ja. Bra fråga. Ja, det är inte så här jätteenkelt. Nej. Selma, har du någon idé om? Ja. Nej, hon ser frågad ut. Hoppsan, ursäkta. Nej, men det här kan ju förefalla simpelt att få ner, men det är inte så här jättesimpelt. Ja, hänger du på nu? Du tror väl åka hem, va? Ja. När vi ställde upp den på pallbockar, hade vi inte domkraft då? Jo. Så hade lyften ner på backen och så tog vi domkraft så långt vi kunde. Men kom vi så där högt? Det känns inte, i sån fall måste bakvagnarna seta där. För skickar vi under domkraften nu så lyfter inte den ända upp dit, det tror jag inte. Nej, vi körde med en träklabba emellan här för mig. Jaha. Ja, det är flera veckor sedan så jag minns. Ja. Nej, bort med pallbockarna. När pallbockarna är borta så lägger vi gummikloss mot saxlyften. Mm. Absolut värsta fall så får vi ta trucken. Ja. Men jag hoppas vi slipper det för det är alltid riskmoment att lyfta en hel
En hel bil med truck. Ja. Hur ska vi klara oss utan den här i flera månader eller veckor eller vad det blir, det vet vi inte. Nej. Nej. Bra fråga. Vi får hitta på något annat spännande. Ja. Jag tycker det är bra att vi har gett lite schyssta mått här till ja. De polska killarna. Så de vet. Ja, det liksom framgår ju väldigt tydligt. Roligt, jag kommer inte ens ihåg vad det är. Men det blir bra. Jaha, men så här ser det ut. Men ja. Vi får väl kanske filma lite nästa vecka när Pontus kommer och ska lasta den här. För det lär inte vara 2 minuter sedan. Nej. Och så ska den spänna och så ska det köpa spännband. Ja. Men nu är det helg, va? Ja. Ja. Vi tar väl och... Ska vi vara busiga och inte säga tjingeling, eller? Det tycker jag. Hejdå. Chilevippen. Chilevippen? Det är Jarris uttryck. Ja, nu härmar Jarri. Ja, det härmar Jarri. Så nu har du gått och blivit en Jarri-fan. Jaha. Ja, ja. Chilevippen. Hej, hej. Och Selma, vad säger man då? Ja, svansen går. Och så säger du chilevippen. Det är ganska tomt där inne. Hjärnkällorna snurrar runt, men vad menar han? Jag vill bara äta, tänker han. Ja. Nej, vi säger hej då, Selma. Hej då!